Vi ska hitta funktionen som går genom några punkter, om den är olika typer av funktioner. Vi börjar med att lägga in punkterna i listeditorn. Man trycker på Stat edit och lägger in koordinaterna. X-koordinaterna i L1 och Y-koordinaterna i L2. Därefter så aktiverar vi första plotten i statplotmenyn. Det måste vi göra för att kunna visa, kan ändra visningen av själva punkterna. Sen måste vi ställa in fönstret. Jag tycker om att använda Zoom Decimal för då får man samma skala på x och y-axeln. Sen så får man zooma ut för att hitta punkterna. Och I det här fallet så väljer jag att sätta minimivärdena i fönstermenyn till 0. för att visa bara första kvadranten. Själva regressionerna de gör vi i Stat Calc-menyn. Linreg kommer att ge oss en rät linje. Väljer vi någon annan regression så kommer vi få en annan funktion. När vi gör de här regressionerna så vill vi gärna spara dem. Det gör vi genom att lägga in regressionsfunktionen som genereras i en y-variabel. Det får vi genom att gå in i varvsmenyn. Y-variabler till höger där. Och sen funktion och så hämtar man det y-namnet som man vill ha. Vi får de här med ett antal decimaler. I videon så har jag avrundat till några gällande siffror för att få en lite bättre överblick av funktionerna. Vi provar också en potensfunktion. Powerreg. En sån utgår ju från Origo. Och om vi tittar på hur den ser ut så ser den alltså... Där är vi linjära, där är vi den exponentiella och där kommer den... potensfunktionen. För att rensa lite grann här så... Då kommer vi strax att ta bort några funktioner. Trace-funktionen kan följa en funktion i taget, man kan växla funktion med pil upp ner. och ner. Är man då på datapunkterna så kan man hoppa mellan datapunkterna med pil höger-vänster. Men för att rensa så kan vi gå in och, inte radera funktionerna, men vi kan stänga av dem genom att sätta oss på likhetstecknet och trycka Enter. Då kopplar man på eller av visningen av en funktion. På samma sätt så kan man också stänga av visningen av datapunkterna. Då går man upp och Också i, i lika med menyn i men man går upp ett steg till plott 1 där och trycker enter.